Ja hörni, det är dags för en ny liten specialare, liten spökjakt här. Och alltså, jag vet inte om ni känner igen det här stället. Vi var ju här för, hur länge sedan var det? 6-7 år sedan? Ja, det är det nog. Någonting sånt. Vi är alltså på Barnmurrakorset och det är inte mycket kvar av det här trädet. Kommer du ihåg den gången? Trädet var ju mycket större. Precis, man ser bara... Ja, nu är det bara tyvärr, här är någon som har gjort sönder det här. Ja. Vilket är jättesynd. Att inte det här fick stå kvar. Men vi hade ju jäkligt cool utredning när vi var här med Jocke och Jonna. Jag kommer aldrig glömma Daniel, han skrek så här blåljus och det hängde någonting. Så jag tänker vi kan väl testa och se. Precis. Finns det kvar någonting här? Vi vill testa, det finns ju massa grejer vi kan göra för att finns hon kvar här? Finns barnen kvar här? Ja. Det vet vi inte. Vi har ju alltså, ni som inte känner till det, är ju hon Anna-Stina Samuelsdotter som då sägs då att hennes barn hängdes i trädet här. Och hennes grund är ju precis bakom här också. Husgrunden. Exakt. Men ska vi se. Finns någonting? Och som vanligt, analysera det här nu. Vi kör en diktafon här nu. Och hjälp oss med det som kommer igenom. Exakt. Och det är lite ljusare. Vi är här bara nu och säger, kan kommunikationen ske? Så den här tiden kanske man var vaken och sånt där. När det väl hände. Det behöver inte vara natt för att det ska ske. Precis. Så jag tänker, vi testar. Ja. Vi provar vi går väl mot det här trädet då. Vi börjar med diktafon direkt. Vi kör direkt. Ja, okej. Det är lika, eller? Ja, men kör. Anna-Stina Samuelsdotter, är du kvar på den här platsen? Stämmer det att du tog ihjäl dina barn och hängde dem i träden här? Hemsöker du fortfarande den här platsen? Vill du att vi ska lämna dig i fred och att alla andra som kommer hit, att ingen ska få stanna kvar och prata med dig? Stannar du? Precis när vi började prata. Ja, jag vet, det lät fan som vad det lät som. Jag läser någonting rasa ner från trädet. Ja, tänkte nu få någonting i huvudet där. Ja. Ja, vi lyssnar. Ja. Anna-Stina Samuelsdotter, är du kvar på den här platsen? Stämmer det att du tog ihjäl dina barn och hängde dem i träden här? Hemsöker du fortfarande den här platsen? Vill du att vi ska lämna dig i fred och att alla andra som kommer hit, att ingen ska få stanna kvar och prata med dig? Jag tyckte vi fick ett litet ja där. Men det lät som jag. Eller hur? Ja. Coolt. Men ska du ta den här? Ja. Så kan jag kolla med Melmeter också om vi har något. Ni som vet, Melmetern, vi kör och ser om vi kan få kommunikation. Vi har ändå en bit av trädet kvar här. För det kan ju vara så också att energin vill kommunicera på ett annat sätt, så vi testar. Finns det några energier som är kvar vid det här trädet? Jag provar bara nu REM-funktionen, så om det är något som vi rör vid den. Det är inte mycket kvar av trädet tyvärr. Men ändå, det är ändå lite. Sätt den närmare där för att se. Då ska jag dra igång EMF också. Ja. Jag är 0,0, 4,8 grader just nu. 4,6. Om Anna-Stina är kvar. Är det något du vill hälsa oss eller någonting, kan du ta i den här järnpinnen. Om du vill hjälpa oss med din kommunikation. Det är fortfarande någon. Ska vi gå lite neråt här? Vi går lite ditåt. Har ju husgrunden och allting här borta. Så. Kommer du ihåg vart det var? Här bak, det var. Där var det ju, allting hände med det andra. Men. Alltså här borta, det var ju här i märkena med grannen. Det var Samir Badran var ju med också, var det? Ja, precis. Han var ju stackaren helt förstörd efter den här kvällen här. Tror in här lite. Så om det är någon som vill kommunicera med oss nu så har vi ett redskap med här i handen. Kan du kasta något mot oss? 0-0. Ska jag gå med Ovliusen bakom det här? Ja, gör det. Så har vi lite kommunikation samtidigt, så jag drar igång den. Jag kan ta den där också. Du kan gå före om du vill.
Okej. Jag ser ju direkt här, slänger jag över på den här bara. Var var husgrunden? Här uppe va? Ja, du ser det var stenarna. Vi går här. Exakt. Så har vi någon som vill prata. Kolträdgårdsgraden upp till 5,3 från 4. Det är varmare här. Ja, Det är klart, lite skog och lite ja precis. skydd kanske då. Hear me. Hör mig. Hör mig. Jag ska se om jag kan höra dig. Kommer vi till husgrunden här. Kommer du ihåg vilken tid det var innan vi hittade det här stället? Ja. Vi gick runt. Jag går runt här och kollar. Det finns en stig här så jag tänkte jag prova att gå efter den. Minnen. Minnen. Ritualer. Ja, du har ju gjort grejer. Tyvärr med dina barn, som det sägs. Led honom. Okej. Någon som vill att jag ska leda Niklas där? Det är ju här som sagt det sägs att huset stod. Det är vad jag tror, så jag inte är helt Ja men det var här. Visst var det det? Jo, det var här. Vi tittar runt lite grann. Leta i buskarna. Okej. Kommer det någon orm fram ur de här? Det tror jag inte. Huggen i benet. Leta i buskarna, vad menar du med det? 5,2 och 5,3 på den här platsen. Och så går det ner. EMF? Ja, nej, Temperatur? temperatur. Det är coolt. Från 4,1. Ja, det är coolt. Ska vi testa en diktafon även här då? Ja, det måste vi göra. Det måste vi testa. Jag stänger av blysen. Stämmer det att ditt hus låg precis på den här platsen? Kan du säga varför du dödade dina barn? Är du fast på den här platsen? Sist vi var här så fick flera rivmärken i nacken. Var det du som gav dem? Om du vill att vi ska gå härifrån, skrik allt du kan till oss. Stänger vi den. Lyssnar vi. Stämmer det att ditt hus låg precis på den här platsen? Kan du säga varför du dödade dina barn? Oj. Är du fast på den här platsen? Sist vi var här så fick flera rivmärken i nacken. Var det du som gav dem? Om du vill att vi ska gå härifrån, skrik allt du kan till oss. Någonting som kom igenom. Vad hör ni där? Skriv, hjälp oss analysera det där. Exakt. Någonting här, det är lite meningar också tycker jag. Finns någonting där. Frågan är vad det är för något. Så vi går runt lite mer här. Gör det. Kör lite avblös samtidigt. Jag stänger mellanmiten här. Vi har inget större EMF på den. Nej. Men det kommer dö snart ändå. Känn smärtan. Feel pain. Kan du visa när vi är här nu? Skulle du kunna ställa dig någonstans i skogen? Titta fram här. Träden som en skugga eller som ett ljusfenomen. Eller om jag står så här. Kan du visa dig bakom oss någonstans? Kom upp. Eller kasta någon gren mot oss eller någon sten mot oss. Du får också riva mig eller Niklas. Ja. Ta Niklas först. Får ge rivmärken på nacken. Du får rivmärken på händer, armar.
Väldigt lugnt i skogen här. Verkligen. Oh. Va? Det där lät som något rörde sig bakom oss. Det var något tyngre. Var det någon som kastas typ? Ja, eller... Det fasiken som någonting rullade. Men det var en bit ifrån. Vi har ju bilen stående där. Ja. Jättekonstigt ljus. Ska vi gå ner hitåt då? Följ med oss här. Om du kan kommunicera till mig. Jag går med en hand i grejen här. En hand i grejen. Jag går med en sak i handen. Ja, det är en kille, du kan inte prata och gå samtidigt. Det är väl det. Left, vänster. Det är där grunden är. Ja, vi var ju precis här. Är det någonting kvar du vill säga här? Nu vet jag vad det var. Det lät som en stock eller något rulla på backen. En stock. Alltså ett trä. Ja. Ska vi gå tillbaka vart trädet har stått då? Ja. Nu har vi testat grunden också. Grunden. Den sista jag testar bara. Ja. Mel. Är det någonting du vill säga till mig eller vill göra någonting så kan du komma nära den här. Du behöver bara röra i den antennen. Så vet jag att du är här. Får den låta en gång så betyder det ja. 2 gånger nej. Jag kan ta igång det medan vi går. Ja, jag funderar på en sak som jag inte testade. Ska jag inte prova att lägga diktafonen bara mitt på grunden? På en sten. Ja, så är helt tyst. Vi ställer inga frågor. Nu ska vi jag ställer melmiten här också. Då. Gör det. Jag ställer den precis här bara. Så här. Jag placerar på en av de här grundstenarna. Eller på grundstenarna här. Ja. Så är vi tysta. Räcker jag. Ja. Stänger den. Inget på den där heller. Inget på melmitten. Gå ner där. Jag låter den stå kvar medan du kör den. Så jag kan komma ner här utan att ramla inte där. Nej, bryter hela lårbenet här. Så, nu ska vi se. Nu sa vi ingenting. Nej. Är ni med om det kommer igenom inte? Ska vi se. Det är också någonting litet där, men det är lite snack hela tiden. Svårt ändå, men hörde ni någonting? Skriv. Tar vi den där. Jag tänker så, ska vi testa? Vi har ju appen Ghost och där har vi ju också SLS Cam. Ja. Nu är det inte mycket kvar av trädet, men vi kanske kan filma lite grann som någonting dyker upp. Men innan vi går, ska vi ta en spiritbox också precis här? Ja, har du med den? Jag tror jag tog med den. Ska jag köra? Yes. Och spiritboxen, ni vet ju, vi ser om det är något som vi kommer igenom på den här. Har det stått ett hus här? Har du... Wow, Vad en man. fast det var en jävla man. Har det mördats barn på den här platsen? Ja. Hur många barn har dött här? En siffrad barn så här. Ja, den bara går vidare.
Det är sådana gubbar gå. Ja. Är ditt namn Anna-Stina? Och så slutar det bara. Ja, inget än. Är det någonting du vill säga till oss nu när jag slutar? En. Kan vi få se dig? Nej. Okej. Okay. Coolt. Ja, någonting kommer igen i alla fall. Ja, det lät som så gubbar går. Ja, det lät innan också så någonting med gubbar och grabbar. Ja. Ska vi försöka... Vi går mot trädet och så tar vi SLS Cam mot det som finns kvar. Det finns ju lite andra träd omkring, så jag menar, om det finns någonting så kanske det mappas upp någonting i några andra träd. Ja, precis. Vi kan testa i alla fall. Det är synd att trädet är borta. Ja. Att folk inte kan bara låta grejerna vara. Det är lite synd. Men som sagt, vad hörde ni där under spiritboxen också? Skriv i kommentarerna där. Det lät som ett, du vet när man rullar en bit av träd eller någonting. Boom, boom, boom. Ska vi testa då? Tar du... Jupp. Så tar jag... Vi tar samma förutsättningar där som... Ja men typ, vi var ju här borta någonstans. Ja. Drar vi igång. Så slänger vi in det här. Om du, kan du hålla den så jag ställer mig framför den en gång bara för att se så att om du håller så. Ser du mig när jag går här? Japp. Det ser vi dig. Inga konstigheter? Inga konstigheter. Jag går bort. Ja. Kan du visa om du är kvar där? Du har någon sån här skärmsläckare, det blir lite mörkt. Ja. Har vi barn som hänger här? Tragiskt nog. Och där är frågan om den var vid trädet precis. Så bara blinka till i ögonen. Ja, där samma igen. Okej. Okay. Jag tror den försöker gå på trädet där. Ja, men vrid runt då. Jag kollar ner efter backen här. Och... Är någonting kvar? Är det som står efter vägen kanske? Visa det gärna. Du behöver inte vara rädd för oss. Jag heter Tony och Niklas som är bakom här. Vi bara pratar med dig. Eller är du borta mot grunden? Jag skannar av lite grann här. Men... Det är en cool känsla här ändå. Ja, det är det. Jag håller med. Det är... Men det är, alltså, vi står ju också så här i ett vägskäl. Vi står ju så här när vägar möts och... Slöt hon en deal med djävulen på något vis? Ja, det är tragiskt ändå. Barn som hängde i träd här. Ja, om det nu stämmer. Ja. Jag får inte upp någonting på SLS-cammen här. Men det är ganska intressant. Det hade varit så coolt när man står här. Ja. Och någonting man mappas upp här mitt på vägen. Fatta? När man är här. Om vi har några yngre energier kvar. Är barn eller kvinnan Anna-Stina Samuelsdotter. Är du kvar här? Visa dig rakt framför oss nu. Om de hade kommit upp där. Kom springande mot oss. Ja, ingenting just nu. Nej. Coolt ändå. Fattar vilken display att hänga dem där. Ja. Jag menar, och visst, varför? De här vägarna kanske inte var... Jag ska bara prova här igen. Vänta lite grann. Vad är det? Fastnade jag i håret här bak. Du har ingenting kan jag säga som är... Ja, det är ju, du är ju inte nära någon buske eller någonting. Det känns som jag blir loggad i så fall. Va? I håret. Du får kolla. Det är det lilla jag har. Hur kändes det ungefär? Jag höll i kameran så gjorde jag en vridning. Ja. Den fastnade inte i någon tröja? Jag kollade upp så och så. Ja. Hur kändes det ungefär? Som att någon drog där? Som att jag satt fast. Hur sa du? Ja, kolla.
Jag bad ju en rivare, men ser ni någon rivmärken vore det coolt. Jag tycker jag ser ingenting. Nej, det var skithäftigt. Jag trodde först jag fastnade, du vet så här. Med huvan typ. Ja, eller någonting. Ja. Nej, du vet, Vad händer om vi är kvar här på den här platsen? Kommer det ske någonting? Kommer du visa dig? Vad händer med de som är här på den här platsen? Vad gör du med dem? Problem. Trouble. Ja, okej. Vilka typer av problem ger du dem? Är du elak mot dem? River du dem? Får de att visa rädsla och lämna stället? Gå lite hitåt mot den här. Den här lilla delen som är kvar. Vi måste göra en sista grej, Nick. Vi lägger diktafonen på den här stocken. Ja. Eller hur? Eller på trädet. Den monitorn. Ja, det här är en monitor. Du kan ju göra vad du vill. Prata via den om du vill. Okej. Vi testar. Ska vi stänga Oblyusen? Ska vi göra middags. Och så Lägger vi den bara där. Lägger den. Och ska vi inte ställa några frågor? Ja, du kan ställa, men jag backar lite grann så vi får lite ner om det händer någonting. Ja. Men jag ställer inga frågor. Vi provar igen då. Lägger ner den här. Sådär. Ja, ska vi se här då. Om någonting kom igenom. Det var en lång mening där. Hörde du? Det lät som att jag sa ett namn också. Det lät som att jag faktiskt sa mitt namn. Jaha. Men sa den ditt namn? Då får ju folk hjälpa till oss. Ja, jag menar det. Vad hörde ni där? För jag tyckte det lät som att jag sa att Så är det så skriv det. Det vore jävligt coolt. Då kommer den ihåg oss. Verkligen. Men det är sjukt att vara tillbaka här. Alltså det är så mycket minnen härifrån. Ja, det är verkligen. Ja, men det är det som jag tycker är så intressant. Men det är som sagt, det spelar ingen roll när man är här. Nej. Lite ljust och det är fortfarande lite nu. Man känner sig ju jävligt iakttagen. Ja. Men det är som sagt, vi är ju en skog. Det är ju... Det är inga väggar som skyddar. Det var jävligt coolt det där. Det lät som, du vet, en stock rullar ner typ ner för någon slänt eller något sånt. Ja, men jag hörde inte det, men... Nej. Nej, coolt. Ja, häftigt att vara tillbaka. Verkligen. Och som sagt, hjälp oss med den här utredningen som vanligt. Och det är jätteintressant det ni skriver och kommentera jättemycket. Tycker ni det är kul så vi kommer köra på så här i så fall. Ja, och glöm inte om ni gillar de här väldigt intensiva korta spökjakterna, men det är ju kul att vara tillbaka på de platserna. Ja. Har ni tips på ställen att åk dit, testa det där. Skriv också kommentarerna. Och så här, kommentera, gilla och dela det här. Ja. Så fortsätter vi med de här grejerna. Vad säger du, ska vi dra vidare till nästa? Vi tar ett nytt. Yes, bra. Tack för att du har kollat, säger vi. En gång till. Tack för att du har kollat, säger jag. Ja, just det. Och ja, nästa vill inte missa. Nej.